I Storfors finns någonting som kallas busverksamheten. Barn och unga i Storfors. Varje år avsätter kommunfullmäktige en summa pengar som barn och ungdomar i olika åldrar får bestämma om. För den yngsta gruppen, 0-5 år, är det föräldrarna som är med och bestämmer. Den gruppen har bland annat barngymnastik på torsdagar i Vargbroskolan. Kostnadsfritt för alla. Är intresset alltid så här stort? Ja, det brukar vara mellan 20 och 30 barn här ungefär varje vecka. Och vad brukar ni göra? Vi brukar ha en sida där vi har bollar och en sida där vi har olika redskap. Och så brukar vi ha en uppvärmning i början och på slutet har vi alltid musikstopp. Många föräldrar tycker att det är väldigt kul att det finns någonting för barnen som man kan göra för de små barnen. Så att man har fått mycket positiv feedback för den här aktiviteten. Så det är väl därför vi har hållit på så länge också. Hur länge har ni hållit på? Jag vet inte riktigt, men det är ett par år i alla fall har vi väl kört nu, tror jag. Ja. Vad är det för färdigheter man tränar här? Här så tränar vi väldigt mycket motorik och det har man ju nytta av också när man blir äldre sen, att man lär sig att kasta och fånga saker, att vi hoppar och balanserar och så redan tidigt. För har man det med sig från början så har man nytta av det när man blir äldre sen. Ja. Finns det plats för fler? Ja, det gör det ju. Det kommer ju nya hela tiden. Så det var ju några nya med idag, första gången den här terminen. Så att det brukar vara så. Några har inte tid eller några får barn som blir för gamla. Och så kommer det alltid nya. Så det är bara att slinka in? Jajamän.